Under de senaste 14 åren har Soraya Lavassani synts flitigt i tv-rutan, och idag är det många svenskar som startar sin morgon med henne. Redan 2008 började hon arbeta på TV4 och idag är en av dem som ofta programleder Nyhetsmorgon, tillsammans med kollegan Martin Järborg. På senare år har profilen genomgått många förändringar på det privata planet. Hon har både gift sig med sin stora kärlek Ralph Lavassani och utökat familjen med barnen Bianca och Winston. Under senaste månaderna har familjen även genomgått en stor flytt från lägenhet till villa, något som Soraya drömt om länge. Vi kommer att byta liv så tillvida att vi går från lägenhet till villalivet och allt vad det innebär. Jag är själv uppvuxen ute på landet i en stor villa, så jag är sprungen ur det. Det känns väldigt fint att ha möjligheten att ge det till mina barn, möjligheten att bara få gå ut och njuta av naturen, och komma närmare naturen. Det har jag saknat, berättade hon för Expressen i början av sommaren. Under hettan som varit senaste tiden har alltså familjen arbetat med renovering och sysslat med sitt nya drömhus. Och lyckan för familjen är enorm. På Instagram la Soraya under veckan upp en bild där hon skrev att drömmen nu gått i uppfyllelse. Allt vi önskat och drömt om kring huset gick i uppfyllelse i helgen. Familj och vänner i hela trädgården, poolhäng, skratt och musik. Och strålande sol. Tack, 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 skrev hon. På hennes Instagram har vi även fått följa processen av att fixa med huset. Alla som någon gång flyttat vet precis vad det innebär. Flyttkartonger överallt, slit och trötthet men även mycket glädje. Men efter allt arbete så får man som tur är utdelning. Under torsdagen delade programledaren med sig av bilder på huset som nu ser otroligt hemtrevligt ut. Glimtar från vårt hem, skriver hon till bilderna.